Regeringen är medveten om att det förekommer en omfattande debatt om i vilken utsträckning det förekommer uppvigling på israelisk och palestinsk sida i skolböcker och att frågan är omtvistad. Regeringen anser inte att interpellantens påstående om den utbildning de palestinska skolbarnen får är rättvisande, vare sig i UNRWAs skolor eller i de andra palestinska skolorna som använder samma läroplan. UNRWA styrs likt andra FN-organ av världssamfundets medlemmar i samarbete och regeringen har förtroende för att biståndspengarna går till de syften som ingår i UNRWAs mandat. Regeringen arbetar med UNRWA precis som med andra FN-organ för att säkerställa att organisationen arbetar effektivt och att svenska biståndsmedel därmed används optimalt. Regeringens bedömning är att UNRWA har fungerande rutiner för att snabbt och rättssäkert hantera påstådda fall av våldsbejakande extremism, antisemitism eller liknande i skolböcker såväl som i andra sammanhang såsom i sociala medier. Regeringen har därmed fullt förtroende för att UNRWA och dess personal kan utföra sitt viktiga mandat och ser ingen grund för att ifrågasätta UNRWAs opartiskhet. Tack, fru talman.